Jag tror det är väldigt viktigt att vi förstår att vi har kraftfulla nya redskap för att bekämpa den här cancern. Om vi använder dem på ett effektivt och starkt sätt så kan vi nå utrotning i en nära framtid. HPV-baserad screening ger ett bättre skydd mot cancer. Dels därför att man testar direkt för den viktigaste orsaken för livmoderhalscancer. Och dels eftersom det utförs automatiserat och av maskiner. Där man får samma resultat i princip gång efter gång. Det här är vårt HPV-laboratorium. Här utför vi HPV-analyser på prov inom det gynekologiska cellprovtagningsprogrammet. Här inne hanterar vi ungefär 750 prov per dag. Ungefär 9% är HPV-positiva. Vi som arbetar som cytodiagnostiker arbetar dagligen med att hitta cellförändringar för att minimera risken för kvinnor att utveckla livmoderhalscancer. Cirka 30% av de prover som vi får från HPV-labb innehåller cellförändringar. Det är väl dokumenterat från forskning över hela världen att den här sista lilla gruppen av kvinnor som inte deltar på lång sikt, att man kan nå dem genom att skicka ut ett självprovtagningskit. Bland alla de kvinnor som deltar i livmoderhalscancerscreeningen men ändå får cancer, där är det väldigt viktigt att vi har en ordentlig kvalitetsuppföljning så att vi kan utesluta kvalitetsbrister i programmet som orsaker till det. Det är nästan unikt för någon cancerform att vi har två stycken väldigt kraftfulla redskap för att förebygga cancern. Om man både screenar och vaccinerar, då når man väldigt nära en total utrotning av sjukdomen.